alla glada företagsekonomistudenter. Vi håller på med bokföring i företagsekonomi 2 och vi ska lära oss lite mer om bokföring här i kapitel 18. Jag håller på att gå igenom kapitlet för er och detta är andra delen utav genomgången. Den första gången handlade om hur man bokför personalens källskatt och arbetsgivaravgifterna, de sociala avgifterna som är lagstadgade att betala när man betalar ut lön och hur man bokför löneutbetalningar. Här i den här videon så ska vi titta på hur man bokför när en ägare tar ut pengar från företaget. Och då har jag ett exempel här där det är Tina som äger ett café i centrala stan och det har gått väldigt bra för företaget hela året. Så hon har kunnat ta ut 32 000 kronor i månaden som förskott på vinsten. Hon för pengarna från företagets checkskonto till hennes egna privata bankkonto. Och detta måste ju naturligtvis bokföras. Och i bokföringen, företagets bokföring, så förs det då från checkkontot 1930, checkkonto klass 1, minskar i kredit. Hon tar ju ut pengarna från checkkontot och här ser jag att det har skrivit 25 000, det skulle det ju inte vara, det skulle vara 32 000. Så 32 000 plockar hon ut från checkkontot och sen för hon in detta till sitt eget bankkonto, men hennes egna bankkonto, det är ju ingenting som har med bokföringen för företaget att göra. Utan i företaget så kommer man att bokföra detta mot konto 2013 som är ett eget kapitalkonto. Och som är just egna uttag. Och där då sätter man in motsvarande 32 000 kronor. Det är ju så här att detta är ett klass 2-konto. Och klass 2, det minskar i debet. Så det innebär ju att företagets skuld till ägaren kommer att minska i med att Tina tar ut 32 000 kronor. När hon sen så småningom är klar med detta året eller när året tar slut och hon ska göra bokföring och bokslut och sånt, så kommer hon ju att förhoppningsvis få en vinst, för det är ju det hon har sett, att företaget går väldigt bra. Och vinsten, den vet ni ju om att man räknar ut i resultatrapporten först vinsten och omför den till balansrapporten. Och när man omför vinsten i balansrapporten så flyttar man ju den just till det egna kapitalet. Man sätter ju in årets resultat här. För att resultatet för företaget tillhör ju ägaren. Och på det sättet så kommer ju det egna kapitalet att öka igen. Och då kan man tänka sig att det är som ett förskott på den vinsten som kommer komma under året. Här ser ni också att hon bokförde sitt uttag på egna kapital på 2013. Och det är viktigt också att ni lär er att titta här just i baskontoplanen. Det här är alltså ett utdrag från baskontoplanen. Den hittar ni på insidan av pärmen i er övningsbok. Att detta är en enskild näringsidkare. 2013 det står för att det är en enskild näringsidkare. Om du har ett handelsbolag så är det 2023. Kan vara lite beroende på om du är den i handelsbolaget som är fullständigt ansvarig för tillgångar och skulder eller inte. Därför så står det också delägare 1 och delägare 2 här bredvid. När det gäller aktiebolag så finns det inget konto för egna uttag. För där tar man inte ut egna uttag. Utan där beslutar man på årsstämman. Dit alla som äger aktier i aktiebolaget får lov att komma och rösta. Om man ska ta ut vinst eller inte. Och när man har beslutat om man ska ta ut vinst, då kommer man att föra det från det här kontot vinst eller förlust från föregående år till konto 2898 outtagen vinstutdelning. Och sen betalar man ut det så småningom. Det här kontot 2898 outtagen vinstutdelning har ni inte i er baskontoplan för att det här är lite överkurs och ska missbehöva så inte kunna det. Utan det är bara för att förstå att i aktiebolag har man inte egna uttag. Så här ska det alltså bokföras. Och det gäller handelsbolag, kommanditbolag och enskilda näringsidkare. Hoppas att detta har hjälpt dig.
Och kom ihåg att ha koll på baskontoplanen. Det är den som hjälper er och var de olika kontoklasserna ökar och minskar någonstans, så blir bokföringen väldigt enkel. Lycka till!